Det började när jag bytte jobb en vinter. Och det var min chefskollega som började fälla olämpliga kommentarer och började söka upp mig på mitt rum och ofta när vi var själva. Jag sa faktiskt till honom att jag tyckte det var obekvämt och jag bad honom att sluta, men det gjorde han inte. Och jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Det var han som la mitt schema och det kändes som att han skulle kunna försöka hämnas på mig om jag var besvärlig. Det kändes obekvämt. Men till slut så var det så mycket och så obehagligt och närgånget så att jag kände att jag var tvungen att göra något mer än att bara säga till honom. Så jag vände mig till vår HR-avdelning och berättade precis allt som hade hänt. Hon sa till mig att det här var inte accepterat och att det var inte okej och det var fel det han hade gjort och att de tog det här på stort allvar. Men hon sa också till mig om hur besvärligt en sån här process är för mig. Att det skulle spridas rykten och att alla skulle ta hans parti och att det skulle bli väldigt jobbigt för mig och att det skulle påverka mig i mitt arbete. Men jag hade berättat allt och jag tänkte att nu händer det något, nu blir det en skillnad. Men det hände ingenting. Det kom inte ens i hans personakt. Det var som att det aldrig hade hänt överhuvudtaget. Och han fortsatte tills jag kände att det finns ingen annan väg än att säga upp sig.